får ju ta det väcker hela huset. Kan det? Hallå? Victoriastadion är sprängd. Va? Tunneln är säkert avstängd, så ta gatorna. Vem fotar? Henriksson är på väg. Okej. Vad är det? Victoriastadion är sprängd. Ja, nu kan ju Stockholm säga adjö till OS i alla fall. Det är en sak som är säker. Men det är väl många som blir glada för det. Vi hade en gubbe där nere precis när det small. Han hade en körning till Svartklubben som ligger precis bredvid där i de där nya husen. Och det hade blivit sånt jävla tryck. Så bilen hade bara blåst rätt över vägen. Blev han skadad? Han hade brutit armen och han fått glassplitter i ansiktet. Det är en taxichef som är skadad. Vad heter han? Arne Brattström. Dagen Arne Brattström. Det är så jävla mycket poliser nu här. Vi har precis fått in uppgifter om att den nybyggda OS-arenan Victoriastadion i Stockholm har utsatts för ett sprängattentat. Klockan 03.17 Alltså, här ansöker vi om OS och så får vi det, fast ingen vill ha det. Så går allting åt helvete också. Vad menar du? Det kommer inte bli någonting av nu. Det enda som finns kvar är ett stort jävla hål i backen. OS-arenan Victoriastadion i Stockholm utsattes för ett sprängattentat. Polis och säkerhetstjänst är på plats och allmänheten uppmanas att hålla sig borta från hela Södra Hammarbyhamnen. Var är Annika? Hej, det är avspärrat här! Ja, jag ser det. Det har varit en omfattande explosion. Det är därför jag är här. Vad är det där för någonting? Jag är journalist. Jag vet att det är andra journalister. Jag är ledsen. Min fotograf väntar på mig. Jag är ledsen. Jag vill göra mitt jobb. Jag gör mitt jobb. Kan vi försöka samarbeta? Snälla. Var försiktig. Det är ingen lekplats där uppe. Vilken tur jag har att stötta på dig här. Kan du säga något? Jag kan inte snacka nu, vi får ta det sen. Något kan du säga, va? Nej, det kan jag inte. Jag kom nyss. Du får ringa mig senare. När är du på kontoret då? Ja, det är lite svårt att säga just nu, eller hur? Backa för helvete! Du, vet du något? Kan jag inte göra mig en tjänst? Så fort du får reda på någonting så måste du ringa till mig. Då var det det. Men Henrik, där är du ju. Vad jag letat efter dig. Ja. Har du fått något? Jag har en massa bilder men jag har inget inifrån. Det är ju livsfarligt att ta sig in här. De har ju stannat av överallt. Ja, men det förstår jag. Men du, han får en ambulans här som körde iväg med någon taxipappis. Ja, men det vet jag. Det vet jag. Ja, så efter ett par minuter sådär så börjar poliserna springa som fan. För de har tagit hem. Hur ser det ut? Ja, vad tror du? Stort jävla kaos. Annika, Men vi har ändå lyckats ta oss ganska långt fram. det kommer en ambulans till nu. Ja, det kommer en ambulans in på arenan nu. Jag har deadline om 7 minuter. Du, vad säger TT? Någon uppgift om någon skadad? Ja, de har uppgiften om taxichaffisen, men de har inte pratat med honom än. Ja, men det hände för en timme sedan. Det här måste vara något annat. Vad säger de inget på polisradion? Nej, inget än så länge. Ingenting kontroversiellt. Ja, Ekot då? Inget än så länge. Rapport sänder extra klockan 6. Ja, visst. Jag såg bussen här. Vad gör ambulansen? Ja, ingenting. Det bara väntar. Och vad gör vi till nästa upplaga? Ja, har vi sökt OS-bossen? Furhagen? Nej, vi har inte fått kontakt med henne. Vilket jävla trappma för henne. Så mycket som hon har jobbat.
Ja, vi måste göra OS-vinkeln i alla fall. Hur kommer det gå med olympiska spelen? Kommer de hinna fixa läktaren? Vad säger Samarage och allt det där? Vi har tittat på det. Det finns folk här som gör det. Okej, men då tar jag sprängningshistorien. Det här måste ju vara sabotage. Vi får göra 3 artiklar på det. Polisens jakt på sprängan. Brottsplats. Bengtsson? De öppnar bakdörrarna på ambulansen nu. Tar de på plastpåsar? Ja. Fy fan alltså, de plockar... Jävlar du spiken, det finns alltså ett offer till. Okej, polisjakten, jag var på plats. Offret, du har 6an, 7an, 8an och mitten. Okej, tack. Ja, jag förstår att du har sekretess på de larm du har fått in. Nu frågar inte jag om det, utan jag frågar om de larm som du förmodligen inte fått in. Ja, men ska vi säga så här? Vi kan alla vara överens om att Victoriastaden har exploderat, eller hur? Ja, vad gjorde ert vaktbolag på Victoriastaden i natt? Ingenting, va? Ja, jag såg inte någon av era bilar där. Ja, tack, det var det jag ville veta. Sagt, du har inte sagt någonting, du har bara hänvisat till sekretessen, eller hur? Tack. Okej, håller det? Det är en död på arenan. Sprängde bitar. Vem då? Vet inte. Är det bekräftat? Nej, inte än. Snart, hoppas jag. Ja, det hoppas jag också. Ja. Vad vet ni? Hur mycket vet du? Att det är ett insiderjobb. Alla larm var frånslagna. Det måste finnas 100 larm på en sån här arena, eller hur? Inbrottslarm, brandlarm, rörelselarm, allt var frånslaget. Man måste ha gått in och larmat av. Ja, men du kan inte gå ut med det. En sak till. Det finns en död på arenan, sprängd i små bitar. Just nu håller ni på att plocka upp delarna. Det stämmer. Man eller kvinna? Jag vet inte. Vi har inte hittat huvudet än, om man säger så. Vi hörs. Spricker hela grejen. Spiken? Det är bekräftat. Okej. Förstås en massa saker vi måste gå igenom och dela upp. 1. Vem är den döda på läktaren? Det måste bli morgondagens huvudhistoria, eller hur? Ja. Och sen 2. Mördarjakten. 3. OS-vinkeln. 4. Hur kunde det här hända? Offervinkeln. Taxichauffören, vad hände med honom? Ja, vi gömde honom på ett hotell så inte de andra kommer åt honom. Jättebra. Men förlåt, men ska vi inte skriva om någonting annat i dagens tidning? Det finns ekonomisk brottslighet. Lyssna på mig nu. Det här är alltså den största storyn i Estonia. Vi måste hjälpas åt och försöka samarbeta med det här. Snälla. Ja, men vi måste ju diskutera de här. För Nu är det så att jag är din chef, vare du tycker om det eller ej alltså. Så du måste lyssna på mig. Nu samarbetar vi. Kom igen. Grattis, Annika. Spiken. Bra. Och bra bild. Jävligt bra. Till slut har jag jävligt gryn in. Ja, men det var bra. Men du måste ge Henriksson kredit för det där, för han kämpade i. Det viktiga var att vi kom före konkurrenten. Det är det som räknas. Nå, Annika, berätta. Ja, Patrik kan berätta vad han ska göra. Ja, jag tar mördarjakten och den tekniska bevisningen. Och sen kommer jag hålla kontakt med utredare och vakthavande befäl. Ja. Och sen så kommer det ju vara en presskonferens och det tänkte jag att Berit och jag går på den. Men sen måste vi titta lite på säkerhetsaspekterna också. Jag menar, hur fan kan sånt här hända 7 månader innan? Jag skrev för 1 år sedan så skrev jag om den här usla säkerheten. Bra, då Jag skrev att precis en sån här grej skulle hända. Ja. Skriver du om det igen? Ja, men då har du ju grundat. Du gasar på. Behöver en bild på Kristina Furhagen. Någon bild framför bombhålet vore väldigt snyggt. Ja, det vore jättesnyggt. Hur lyder dagens fråga? Ska vi stoppa OS-ring mellan 17 och 19? För det är självklart att det här är en terroristattack. Det är någon grupp som inte vill att Sverige ska arrangera OS. Varför är det så självklart? Vadå?
Men herregud, förutom offret så är ju terroristvinkeln, det är ju morgondagens grej. Ja, vi måste vara oerhört försiktiga med den här sabotageteorin. Alltså. Varför det? Därför vi vet inte vem offret är och vi vet inte vem bomben var riktad emot. Ja, men det är klart vi måste ha polisens kommentar, men de vill ju varken bekräfta eller dementera. Vi bestämmer ingenting, utan vi håller alla dörrar. Det är klart vi måste fråga polisen. Vi håller alla dörrar öppna och så jobbar vi vidare. Något annat? De kommer snart identifiera offret, det är jag säker på. Då måste vi ta kontakt med de anhöriga. Ja, och det måste vi sköta jävligt snyggt. Jag vill inte ha någon debatt om att vi tränger oss på eller jag hänger ut någon. Nej, men jag gör det. Bra. Morgon. Vi sticker till presskonferensen nu då. Pelle, vi behöver en bild på stadion i dagsljus nu. Jaha, ja då får du ta... Ja, jag ska till Dramat. Ja, då får du skita i det nu, ja. Det är stipendieutdelning, det är därför som du har bett mig att gå klädd så här. Ja, men det var ju om du skulle till Dramat. Nu ska du till stadion och ta men bild. jag har ju vetat om det här i flera timmar. Varför kunde du inte ha förberett mig så jag hade kunnat ta på något annat? Men snälla vän, är du så jävla dum att du inte tar med ombyter i ditt problem? Ja, men tycker du att det här är lämpligt? Ja, men skärp dig nu! Åk till stadion, ta en bild! Jag gillar inte hur du svarar mig! Åk i kalsonger om det känns bättre! Så fort hon har så ring. Direkt. Hej! Tjena! Hej. Har vi Kristina då? Hon kommer, det är lugnt. Hon kommer. Varför säger du? När kommer hon? Jo, hon kommer. Hon är... Jag kommer. När kommer hon? Jag kan inte säga det, men hon kommer. Det är inget. Har du sett smäll? Fruktansvärt. Jag ringer dig sen. Hej. Hej. Kristina. Ja, det här var väl precis vad vi behövde nu innan jul, va? Ja, det var väl det. Nu går vi in och gör det här så snabbt som möjligt och inget onödigt prat. Tar vi det på engelska eller svenska? Ja, vi blandar. Var är fru Hager? Hon kommer. Herregud. God morgon. I egenskap av styrelseordförande i Sveriges olympiska kommitté så vill jag hälsa er välkomna till den här presskonferensen. Om jag får bli lite personlig så är det här en presskonferens som jag helst hade velat slippa. Men nu sitter vi här och jag lämnar över ordet till Karin. Tack. I am Karin Lindström. I'm the public prosecutor here in Stockholm. As you all know, an explosion took place at the Victoria Stadium earlier today, leaving one person dead and one person injured. We have not yet been able to identify the victim. Our progress has been hampered by the state of the body. This is a tragedy, a real tragedy, both for Sweden as the host nation of the Olympic Games and the world of sports. Därför är det beklämmande att någon ger sig på en global symbol som arenan, själva skådeplatsen för ett olympiskt mästerskap och begår ett terrordåd. Jag vädjar till alla som tror sig ha sett något att genast kontakta polisen. Jag vill poängtera att det inte går att peka på något motiv alls just nu. Det finns inget som tyder på att det här skulle vara ett terrordåd mot OS. Det har inte förekommit något hot vare sig mot arenorna eller OS-kansliet. Just nu är vi helt öppna för olika motiv och spår. Vad gör ni? Vi håller på att dafar Kristina Furhag här. Det är något som inte stämmer. Hon finns inte med. Det finns, klart som de finns. Alla finns. Jag har gjort en för snäv sökning bara. Här. Jag fattar inte hur det här funkar. Nej, du har sökt på F45. Du måste söka på 78. Jaha. Var inte det du gjorde? Nej. Nej, det var inte det han gjorde. Nu ska vi se här. Här. Voilà, där har vi. Där har vi det. Eleonora Kristina Furhage, 120303. Gammal kärring, hon är säkert död. Sofia Kristina Furhage, 93, 12, säkert en halv bebis. Här har vi våra. Ja, här ska vi se. Herregud. Vad är det här för någonting? Hon är kvarskriven. Va? Vi har väl inga uppgifter om att hon skulle vara hotad till livet. Jag har inte skrivit någonting om det. Nej, inte vad jag vet. Hur så? Kristina Furhage måste vara mordhotad. Hur kan du se det? Ja, du kommer ihåg det här jobbet jag gjorde om stiftelsen Paradiset. Ja. Jag har inte sett en databild sedan dess, vet du, som den här. Det är vad myndigheterna gör om de vill gömma någon riktigt ordentligt. Men Kristina Furhage är ju inte gömd.
Men vad är hon idag? Det här är Kristina Furuhage. Jag kan inte ta ditt samtal just nu, men var vänlig lämna namn och telefonnummer så ringer jag upp så fort jag kan. Tack för påringningen. OS-kansliet, Kristina Furuhages telefon. Hejsan, jag heter Annika Bengtsson från Kvällspressen. Jag skulle vilja prata med Kristina Furuhage. Ja, hon är tyvärr inte anträffbar, men kan jag hjälpa till med någonting? Ursäkta att jag frågar, men vem är du? Jag är kanslichef här, Evert Danielsson. Ja, nu är det så att jag skulle förstås väldigt gärna vilja prata med Kristina Furuhage själv. Det är inte möjligt att få hennes hemtelefon. Det kan vi naturligtvis inte lämna ut, det förstår du själv. Vad är det för hot som är riktat mot Kristina Furuhage? Förlåt? Det är ett hot som är riktat mot henne. Jag har ingen aning om. Det finns ett åklagarbeslut. Jag tror att det är bäst att du talar med Kristina själv om det här. Ja, jag ber henne ringa så fort hon dyker upp. Självklart. Hej. Var fan är Kristina någonstans? Jag trodde att hon var här. Om det är någon som borde veta var hon är så är det väl du? Ja, jag har försökt få tag på henne. Alla vägar jag kan, men hon svarar ingenstans. Visste du att det fanns ett allvarligt hot mot henne? Visste inte du det? Jag har talat med statsministern också. Vad sa du till honom då? Att hon är på väg hit. Som jag sagt till alla andra. Vi kan ju inte fortsätta så här. Har polisen sagt någonting om vem de har hittat där ute? Nej. Jag bara tänkte. Att det skulle vara Kristina. Vad skulle hon göra där mitt i natten? Gör mig en tjänst nu. Sätt dig på ditt rum, ta telefon och släpp den inte. Var så snyggar du till det. Kommer journalister hit. Annika, nu händer det grejer. De har hittat en väska där ute med en filofax och en mobil. Då vet de vem det är. Har jag berättat för spiken? Nej. Informera honom så kommer jag om en sekund. Okej. Ja. Hur låter det här? Kristina Furuhage, OS-general, sprängde bitar på Victoriastadion. Kan du bekräfta? Hallå? Hallå? Är du där? Jävla skit. Det är dags för en ny presskonferens. Vad händer med den här bilden med Furuhage? Ja, vi har den redan. Har vi? Henriksson tog den i morse. Det var hon som plockades upp i plastpåsar. Hur vet du det? Jag vet. Är det bekräftat? Inte än, men de kommer säkert hålla en presskonferens snart och kan inte hålla på det så länge till. Mitt förslag är att vi förbereder. Ja, det är ju deadline om en timme. Kan du inte skjuta på den? Ja, vi kan ju inte skjuta på pressläggningen på de här lösa grunderna. Det kan vara vem fan som helst som ligger i de där jävla påsarna. Ja, det är ju väldigt många frågetecken. Om vi förbereder bra kan du trycka på din knapp så fort du får det bekräftat. Vi kommer väl säkert vara först. Kom igen, Spiken. Jo, men... Spiken, kom igen. Om det är sant så är det en fruktansvärt bra story, eller hur? Vi kan hålla 1:an, 6:an, 7:an. Ja, ni hörde allesammans. Det är bara att sätta igång och jobba. Så. Eva-Britt, vad är hon? Hon är ute och ljudhandlar så. Ja, på mobil. Hur ska jag kunna veta det? 0708 67 5531. 0708 65... 675531. Det är Bengtsson. Skulle du vara vänlig att komma till tidningen nu? Vi har presslängre om 1,5 timme så vi behöver din hjälp nu. När ska man hinna köpa julklappar? Ja, men vänta nu, alla andra är och jobbar. Ja, men det är min Då lediga får du dag. inte göra det. Ja, Ja, men prata med Inget henne jag gör om det. här. Eller prata med Schyman. Fan vad du är sur då. Ja, men jag orkar inte höra mer om Ja, men gå hem och lägg dig då. Kanske skulle behöva vara lite Hej då. Skit i vad du får jaga. Vi har kallat till en andra presskonferens eftersom vi nu har identifierat den omkomna på Victoriastadion. De anhöriga är underrättade så därför har vi valt att gå ut med uppgiften. Den döda är Kristina Furuhage, OS-general för de olympiska spelen i Stockholm.
We had just identified the victim at the Victoria Station. The relatives are informed and therefore we have decided to inform. The victim is Kristina Furhage. Kristina var den mest fantastiska människa jag mött i mitt liv. Hon var fullständigt fabulös. Hur träffades ni? Alltså, Stockholm hade aldrig fått olympiska spelen utan henne. Det var hon som lindade Samaranch och sitt lillfinger. Hon byggde upp hela kampanjorganisationen och drev den i mål. Och sen så... Ja, sen så... ville de flytta på henne när de väl fått spelen och låta någon annan bli vd för sommar-OS. Men det gick ju inte för att det fanns ju ingen annan än hon som kunde den rollen. Ja, det insåg du. De insåg ju det. Hur gammal är er dotter? Och sen så blev hon vald till Woman of the Year av den där amerikanska tidningen, vad den nu heter. När fick du veta att hon var död? När vi talades vid i telefon innan hon gick på den här kansliets julfest och sen så kom hon aldrig hem mer. Blev du inte orolig när hon inte kom hem i natt? Jag menar, brukar hon vara borta? Det finns ett hot mot familjen. Jag skulle vilja berätta någonting om det här hotet. Jag förstår att du måste vara dotter i familj. Jag beklagar verkligen. Är det någonting du skulle vilja tillägga? Tack, det är bra nu. Kanske kan ta en bild bara. Så är vi färdiga. Det är ingenting mer du vill tillägga. Om det är okej. Va? Och ta en bild. Jaha. Går det bra här? Kanske kan stå upp istället. Ja. Om det är okej för jag. Lena? Lena! Vi är blodsugare som gottar oss i deras elände, snaskar i deras olycka därför att det ser bra ut i tidningen. Men ibland vill ju folk berätta. Vi kan inte idiotförklara bara för att de är i chock. Men när man är i chock så vet man inte alltid vad man gör. Ja, men man kan väl säga nej, eller hur? Ja, tjena. Men vem ska bedöma vad som är bäst för dem? Du, jag eller de själva? Ja, inte de i alla fall. Och det är det som är så obehagligt. Tror du att jag tycker det är så kul att göra såna här intervjuer? Det är det värsta jag vet. Ska man inte klara av flera gånger i månaden, va? Men det kan vara värre. Man kan vara präst, begrava någon varenda dag. Ja, men om man är präst så tror man att man skickar någon till himlen. Vi hänger ut dem på löpet. Men vad är det för jävla tjat? Har du lust att bli uthängd på löpet? Ja, men det är väl ingen straff att hamna på en löpsedel. Det visar att man är viktig, att man räknas. Ska vi strunta alla brottsoffer? Ignorera alla anhöriga, va? Ja, men tänk på Estonia. Då tyckte de anhöriga att de inte fick tillräckligt massmedialt utrymme. Att tidningen bara skrev om bokporten. De hade ju rätt. Det var ju tabu ett tag att prata med en Estonia-anhörig. Då fick man hela moral-tv-branschen över sig. Bli inte så jävla arg. Ja, men jag får väl bli ju jävla arg. Jag vill på dig. Ja, jag tror i alla fall att det blir väldigt fina bilder på Melander. Bra. Får jag bara hoppas att vi publicerar dem. Hur fan kom du in där? Ja, jag hade sån tur. Jag ringde vid rätt tillfälle. Ja. Du, är vi ensamma om den här grejen? Hoppas det. Bra. Här, varsågod. Detta är allt vad jag kunnat få fram om tanten. Bra, kan du göra en prioritering och sen får någon annan ta över? Jaha. Nej, var det en order eller var det en fråga? Ta det som du vill. Det var verkligen ett underbart sätt att uttrycka det. Vem fan har ställt kaffekopparna på mitt bord? Skulle inte du vara hemma? Ha? Officiellt är jag hemma. Vad händer?
Jag gör familjen och sen så gör jag en annan grej också. Vadå? Var inte du hemma? Du kan ju vara snabb när du vill. Okej, vad har vi? Ja, vi har mer bilder på henne än på kungen. Över 600 stycken. Och lika många delar ligger hon ute på stadion nu? Nej, de har plockat upp det Patrik själv. Ja, har ni ingenting som är privat eller med familj eller? Nej, jag tror inte det. Den där va? Ja, jag tycker du tar den här till ettan. Hur gammal var hon egentligen? 62. Vi gjorde en hallå på henne för 2 år sedan. Och ser minst 15 år yngre ut. Operation. Goda levnadsvanor. Bra gener kanske. Goda levnadsvanor skulle passa dig, hörru. Nej, vad var det? Men för ett tag sedan så kämpade hon åt sig 4 sidor för ett oidentifierat lik vid Fittjasjön. Och jag fick en halv spalt för att skriva om en gasutsläpp i ett gasupplag som nästan höll på att svepa in över ett dagis. Jag tycker att hon är en formidabel reporter. Vet du varför? För att hon är djärv. Hon tar tag i sånt som ingen annan jävel tar tag i på den här tidningen. Vet du vad Nils gör inåt Schyman? Vet du det? Ja, han pratar väl skit om det antagligen. Varför misstror du henne? Hon trampar folk på tårna. Folk litar inte på henne. Är det där någon slags allmän oro bland medarbetarna? Ja, då allt som händer i skolorna. Och... Nils, förlåt mig. Jag har det största förtroende för dig. Men det har jag också för Annika. Hon har varit chef i 4 veckor. Vad är det, 4 veckor? Ge henne en chans. Kom igen nu. Gasa för fan. Hur gick det? Ja, vad var det jag sa? Tack för hjälpen. Okej, vad vill du veta? Varför var hon kvarskriven? Det fanns ett hot mot henne. Hon blev utsatt för en våldshandling för några år sedan. Vad då för våldshandling? Ja, hon bestämde sig för att inte väcka åtal. Varför det? Hon tyckte att alla människor förtjänade en extra chans. Det var ju vackert. Hade hotet något med OS att göra? Nej. Men är det någon närstående, någon anhörig? Ja, det kan man säga. Det var ett rent privat motiv. Alltså, vi tror inte att den här sprängningen var ett terroristdåd. Vi tror att den var riktad personligen mot Kristina Furhage. Men jag menar, det behöver ju inte innebära att gärningsmannen var någon närstående, eller hur? Jag ska inte höra den som hotar henne. Vi har redan gjort det. Ja, det var snabbt jobbat. Och vad gav det? Nej, jag kan bara säga så här att just nu finns det ingen som är mer misstänkt än någon annan. Ja, men vilka är någon annan? Lite får du faktiskt ta reda på själv. Ja, men det är väl många som har passerkort, eller hur? Du kommer inte in mitt i natten med bara ett passerkort. Larmkoderna. Ja. Det är inte många som kan dem. Nej, men det får du absolut inte skriva, lovar det. Vilka är det egentligen som har tillgång till de här larmkoderna? Vi håller på att kolla upp det. Det kan inte vara så att OS-arenan var olarmad då? Och olåst. Kom igen nu, Annika Bengtsson. Du måste gå tillbaka Ja, nu. en sak till bara. Ja, okej, kort då. Varför var Kristina Furhage på OS-arenan mitt i natten? Det är en jävligt bra fråga. Hon var inte där för att springa 100 meter i alla fall. Tack för att du kom. God jul. Okej, då kör vi. Då kör vi. Jag tycker att vi löper på Langebys grej. Polisen misstänker att det är en utländsk terrorgrupp. Hur vet du det? Varför ska han redovisa sina källor? Det gör ju aldrig du. Att det är ju uppenbart att det är ett terrordåd. Ja, men nu är det så att jag har helt motsatta uppgifter. Att sprängningen var riktad mot Kristina Furhage personligen. Jaha, hur då? Ja, jag behöver inte redovisa mina källor, eller hur? Vi väntar med att bestämma om det är terrordådet. Gå vidare. Ja, vi har en bilaga på Kristina Furhage.
Så minns vi henne. Hennes liv i ord och bild. Fått många bra kommentarer. Kungen, Vita huset, regeringen, Samarange. Idrottsstjärnor, tv-kändisar, fyrfärg. Jävligt bra. Fyrfärg? Ja. Det innebär ju att resten av tidningen kommer att bli helt grå, eller hur? Ja, det gör det väl. Varför har ingen informerat mig om det? Jag har suttit här hela jävla dagen. Du hade ju kunnat komma in här och meddela mig. Jag har inget svar på det. Det gick så fort. Vad tråkigt. För det ska inte bli någon fyrfärgsbilaga på Kristina Furö. Hon var inte folkkär på det viset. Vi lägger in en minnesbilaga. Okay. Och sen går vi upp i sidantal i huvudryggen. Okej. Avbryt inte mig i ett enda jävla kör. Något mer? Bengtsson? Jaha, ja, vi kör mördarjakten. Alltså, Patrik har fått veta att Furhages dator saknas. Och jag har alltså en bra källa på den här insider-teorin. Berit offervinkeln och sen så har jag då träffat familjen, mannen och dottern. Hur var det då? Vad tror du? Obehagligt? Lurade du honom att prata eller? Nej, det gjorde jag inte. Har vi någon bild på den här killen? Ja, jag fick hela 2 bilder faktiskt. En oskarp och en skarp. Så det är väl inte så mycket att välja på kanske. Nej, men han stod still en gång, sen vände han sig. Det var en jävla tur att han stod still, annars hade inte jag haft någonting. Pelle, du skulle följa med ut och se hur lätt det är. Vi har en bra bild. Den bilden vill jag se innan den går i tryck. Absolut. En mördare går lös. Jag vill att ni tänker på en sak innan vi går ut med bilder och intervjuer. Att i de flesta mord som begås så är det någon som står offret nära. Så att det inte blir som i Bergsjön. Kommer ni ihåg det här? Den lilla flickan som mördades. Mamman grät ut i alla jävla tidningar och pappan var huvudmisstänkt. Sen visade det sig att det var mamman som var skyldig. Så får det inte bli. Du menar att Furhages mamma sprängt henne i bitar? Rent statistiskt så borde det vara hennes man. Det är alltid sambor och äkta män som står för nästan alla kvinnomord. Ja, man spränger väl inte en hel jävla OS-arena bara för att man vill ha ihjäl sin kärring. Eller hur? Ja, vem vet. Jag tror inte att Bertil Melander skulle springa omkring med sprängdel på en tävlingsarena, men han kanske har lejt någon. Gå grundligt tillväga. Lugna er nu. Gå vidare där. Vad fyller vi tidningen med i övrigt? Ja, bomben får hård konkurrens av en katt som har överlevt 5000 varv i en torktumlare. Ja, jävligt bra bilder på det. Ja, före och efter. Hur såg han ut efteråt? Torr. Omtumlad. Bengtsson, tack. Det är din sista dag idag, va? Skönt för dig. God jul! Här är den första prioriteringen. Tack snälla. Tack. Har jag din tillåtelse att gå hem nu? Ta hand om din mamma. Hej. Jag har problem med henne. Hon hatar mig. Ja, vad var vi nu? Den där notisen som jag hittade i alla fall. Där stod det att Kristina Furhage sparkade en sekreterare för att hon hade förhållande med sin chef. Lite konstigt, eller hur? Det är inte konstigt. Då blir det ju aldrig du och jag. Hur blir det nu då? Ska vi köra på den här internationella terrorgruppen eller hänger vi ut OS-kansliet? Vi kör insiderjobbet, men får jag läsa? Ja, de här larmkoderna i alla fall, de känner väl en väldigt begränsad grupp till. Så att jag har försökt dölja det så mycket som möjligt i texten, för jag får inte gå ut med det. Ja, nej, det här är kristallklart. Vi kör det här. Jag talar med spiken. Vad bra. Ja, så du har problem med Eva-Britt, säger du, ja. Men det är inte den enda som du har problem med. Det var problem med Nils Langeby.
Så inte jag visste det. Du ser trött ut. Svara. Det är Thomas, ja. Men struntar i att svara så tror han att jag är på väg hem. Jag trodde det bara var män som spelade det där spelet. Man lär sig fort. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas, I hope you have fun. The near and the dear one. Jag är hemma. Frågan alla ställer sig är: dog den svenska olympiska drömmen i morse på Victoriastadion tillsammans med Kristina Furuhagen? Kom. Vad märkligt livet är egentligen. När igår levde hon, idag undrar som dödade henne. Annika, för helvete. Det är inte det att jag har just tittat på tv hela kvällen. Kristina Furhage är på varenda jävla kanal. Det är inte det att jag inte fattar att det här är stort eller att det här är viktigt. Men när du kommer hem hit och går in genom den här dörren, då måste du stänga av. Du kom ju in här och pratade i telefon in i vår... Jag hade ju Berit här i sängen. Det här har varit en extrem dag. Okej. Visst. Hur har du haft det då? Kan vi inte älska? Visst. Det är du alldeles för trött för. Nej. Jo, och dessutom så behöver du sova, för det är du som ska lämna på dagis imorgon. Är det min tur? Kan du ge dig fan på det? Hej då. En till. Hej då, pappa hämtar sen. Hej då. Så. Jag tar det där. Hur är det då? Trött. Ja, jag förstår det. Vaknar av smällen. Vakna? Vad fan, hela vårt jävla köksfönster blåste ut. Vi stod på glas hela natten och ungarna bara skrek. Det var mardröm. Jag gjorde ni illa då? Nej då, det är ingen fara. Vi lever. Vem var det som ville flytta till Söder? Ja, påminn mig inte. Hur blir det jul då? Ensamma för första gången. Ja, men ja, gud, sen så. ungarna föddes. Du, är dagis öppet den 23? Det är några kvar. Det är Kan okej, vara jag några skriver till. upp dem. Ja, jag skriver upp dem. Du, glöm inte du chef. Delegera. Vad suckar du för? Så mycket brev tar så lång tid att gå igenom. Ja, men det där är väl inte ditt jobb? Det är väl Eva-Britts jobb. Ja, men jag har gjort det sedan jag började, så nu har jag bara fortsatt. Har du hållit på med det där? Ja, men gå och lägg det där på hennes skrivbord. Det blir några problem så får de tala med mig. Hej, Pelle. Fortfarande gift. Nästan. God morgon. God morgon. I övrigt skulle du kunna göra mig en tjänst med de här breven. Polisen är jävligt sur på dig. Varför det? Du brände deras bästa spår. Larmkoderna. Då, jag skrev ingenting om larmkoden. Jag nämnde inte ens det ordet. Vad i helvete är det här? Spiken, vem har satt den här rubriken? Annika. Är det du som har godkänt det här? Du, jag har ingenting med insidesrubriken att göra, det vet du ju. Men fattar du, det här drabbar inte bara mig, det drabbar hela tidningen. Ta det lugnt nu. Jag ska ta reda på vem som har gjort den här rubriken. Vad är Nils? Du, hela världen konspirerar inte mot dig. Har du tänkt på det? Vad är Nils? Ja, han har kompat ut idag. Vad ska jag göra med de här breven? Stoppa upp dem i arslet. Ursäkta
ursäkta mig, men hur långt upp hade du tänkt dig? Ja, jag ber om ursäkt, jag ska inte sagt det. Du, en annan sak. Din privata post, är det någonting som jag ska ta hand om? Eller kan du tänka dig att ta hand om den själv? Ja, den kan jag öppna själv. Koka kaffe? Kan du sätta dig här? Ja, jag har ganska mycket att stå i. Det går bra. Jag kan stå här. Jag skulle vilja prata med dig. Kan du sätta dig här? Sen jag blev chef har inte du lyft ett finger för att hjälpa mig. Du har snarare motarbetat mig. Varför? Du menar att jag inte har gullat tillräckligt med dig, eller? Det är inte det jag vill, det vet du. Vad är problemet? Jag gillar inte dig. Och jag gillar inte dig heller. Men om den här redaktionen ska kunna fungera så måste vi kunna samarbeta, eller hur? Du, den här redaktionen fungerade jävligt bra långt innan du kom hit och blev chef. Är det så att du vantrivs, gå till Schyman och prata med honom om det. Stannar du kvar så måste du lära dig stå ut med mig. Fattar du? Är du klar nu? Ja, det är jag. Tack. Annika Bengtsson. Ja, tjena, Patrik. Hej, hur går det? Hörru du, här är det bårhusstämning. Ja, det är ingen idé att man pratar med någon, för de bara gråter. Ja, får de inte upp arenan i tid, då kan vi ha simtävlingarna här. Ja, nu bjällrar här. Ja, det är något på gång. Hörru du, jag hänger kvar här en stund. Ja, gör det. Ses. Jag kommer att be styrelsen skicka ut ett pressmeddelande som säger att du lämnar din tjänst som kanslichef. Skälet är att du efter Kristinas tragiska bortgång kommer att få andra arbetsuppgifter, vilket är sant. Och att vilka de uppgifterna blir är inte riktigt klart än, utan det kommer att utvecklas i samarbete med dig. Punkt. Enkelt och anständigt. Ja, vad säger du? Ja, vad ska jag säga? I förrgår hade OS-kontoret en intern julfest. Var? Kungsholmen. Någon baskisk julfest. Vad var en baskisk? Det vet jag. Kristina Furhage och Helena Starke kommer dit vid 10. Vem är Helena Starke? Det är hennes sekreterare. Hon kommer dit vid 10. Hon blir skitfull. Furhage? Nej, Helena. Och sen så lämnar de festen strax efter 12. Kan man utgå ifrån att Kristina följer henne hem? Då måste hon vara en av de sista som såg henne i livet. Har du fått tag på den här stället? Nej, hemligt nummer. OS-kansliet? Hon är inte där. Men det här då? Känner du igen kvinnan där i mitten? Ja, nu vet du var Furhage kommer ifrån. En gammal gubbe. Direktör Karl Furhage, 60 år idag, med hustrun Kristina och sonen Olof. Det har vi ingen på, eller hur? Hej. Hon hade ju bara en dotter. Ja, men nu har hon en son också, ser du. Men gud, vad konstigt. Nu vet jag varför Hans Bjällra var på OS-kansliet. Det verkar vara tufft i toppen. Asså? Jag har ett pressmeddelande här. Läs. Styrelsen för de olympiska spelen i Stockholm vill genom detta pressmeddelande informera om Evert Danielssons avgång från posten som chef för OS-kansliet i Stockholm. Oj då. Ska jag läsa klart? Ja. Danielsson kommer istället att ägna sig åt konsekvenserna av Kristina Furhages bortgång. Och vad innebär det då? Ja, det kommer mer. OS-kansliets arbete kommer att fortgå som planerat och kommer på intet sätt att påverkas av detta. Så då är det du som tar över efter Furhage? Nej, så har vi inte tänkt det hela. Är det inte det som ligger närmast till för dig? Jo, det kan man ju tycka, men vi har bedömt saken så att någon utifrån ska ta över. Som står fri mot organisationen, alltså. Kanske är bäst så. Ja, jag tror det. Ja, här sker större delen här. Men ni kan sitta här.
Ja, är det här sant så har jag ingen aning om det. Du känner inte till varken mannen eller barnet? Nej, ingen del. Kristina vill absolut inte tala om sitt privatliv. Mm. Apropå på det så hittade jag också en liten notis i arkivet. Rubriken var OS-bas sparkar sekreterare efter kärleksbråk. 7 år sedan. Känner du till någonting om det? Ja då, det gör jag. Sara Ljungberg var en utmärkt sekreterare. Och hon hade garanterat fått jobba kvar om... Om? Ja, alltså... Kristina hade en regel inom organisationen att ingen anställd fick ha ett kärleksförhållande. Hon var stenhård på den punkten. Det låter lite tufft. Ja, det var det. Mannen, vad hände med honom? Mannen var jag. Det hela var idiotiskt. Jag var nämligen gift på den tiden. Det är du inte nu. Nej, när Sara fick sparken så kom det hela fram till min fru. Och sen stod jag ju där. Utan vare sig fru eller mina barns förtroende. Eller... Du fick behålla jobbet i alla fall. Ja, frågan är vad som var bäst. Ibland tänkte jag att de bara utnyttjar mig för sin egen karriär. Och när det nu inte blev så dumpade hon mig direkt. Kvinnan där var Kristina Furuhages privatsekreterare. Helena Starke. Hej, säger inte Annika Bengtsson. Från kvällspressen har inga kommentarer. Du var ju Kristina Furuhages sekreterare så jag tänkte att... Hur var hon? Allt du kan tänka dig. Driftig, kunnig, rolig, intelligent. Du var en av de sista som såg henne i livet. Ursäkta mig, är du polis? Ni gick från den där julfesten tillsammans, eller hur? Jaha, och? Vart åkte ni? Ja, jag tog tunnelbanan och Kristina tog en taxi. Hade hon några fiender inom OS-organisationen? Fiender? En chef har alltid fiender, en kvinnlig chef har några till. Det var en sekreterare som fick sparken för några år sedan för att hon hade ett kärleksförhållande med en av era chefer. Vad sa personalen om det? Alltså, jag har absolut ingenting att tillägga. En sak till. Varför vill hon inte kännas vid sin son? Ger det inte, va? Han dog. Han var 5 år när han dog. Kristina kunde aldrig komma över det. Är det något mer du vill veta? Något riktigt personligt kanske? Något riktigt snaskigt för kvällspressen? Va? Hur hon hade det med familjen, hur ofta de låg med varandra, hur det var med psykfallet som hon hade till dotter, som tuttade eld på allting. Va? Vad är det du vill veta egentligen? För ursäkta mig, jag tycker du är en hyena. Jag tog tunnelbanan och hon tog en taxi. Men Starke sa också att hon inte var hennes sekreterare utan hennes personliga assistent. Vad det nu kan innebära. Okej. Ja, vad har de Furuhages bakgrund? När pappan dog så skickade mamman upp henne till Norrland. Och sen så togs hon hand av några släktingar. När hon var 12 så skickades hon till internatskola. Där bodde hon tills hon gifte sig med Karl Furuhage. Jag har inga uppgifter gällande sonen. Han dog. Va? När han var 5.
Hur då? Ingen aning. Jag ska ta reda på det. Men... Ja, fortsätt. Ja, sen flyttade hon till Stockholm och gifte sig med Bertil Melander och fick dottern Lena strax efter 40. Uppgifter gällande dottern, bränt ner behandlingshem. Pyroman, eller? Ju mer man gräver den här kvinnans bakgrund, ju svartare blir det. Vi har väl alla våra lik i garderoben, eller hur, Annika? Lösningen finns i larmkoderna. Det var ju det vi inte skulle skriva. Annika har en deal med sin källa om att inte nämna någonting om det här. Och det har hon inte gjort. Men ändå så står det här. Hur fan kommer det sig? Har ingen jävla aning. Jag har du inte. Annika kan ju vara ganska svår, det vet ju du också. Hon kommer till mig med uppgifter och säger att det här och det här har vi, men du får inte trycka det. Det här är ju sånt som händer i stridens hetta, det vet ju du också. Dessutom så tycker jag att vi har släppt terroristspåret alldeles för tidigt. Vi har medvetet släppt terroristspåret för att vi har andra och bättre uppgifter som är nyhetsledande. Vi tror att det handlar om en personlig uppgörelse mot Kristina Furhage. Var kommer de uppgifterna ifrån? Vi har en annan källa där vi har fiskat upp de uppgifterna. Men det kan jag inte sitta här och säga. Varför vill du komma? Ingenstans. Jag tänkte väl det. Då säger vi så. Äntligen! Har du inte hört mina meddelanden? Ja? Varför har du inte ringt tillbaks? Jag har inte haft tid. Jag förstår att du är arg för det här med larmkoden, men det var inte mitt fel. Jag är inte arg, jag är så jävla förbannad. Du har bränt vårt bästa spår, fattar du det? Ja, men som du såg så nämnde jag aldrig larmkoderna i texten överhuvudtaget. Rubriken då? Ja, men det är inte jag som sätter rubriken, det är någon redigerare som har gått bakom ryggen. Jag är lika förbannad som du. Ja, vill du något särskilt eller? Ja, har ni hört Furhages dotter Lena Melander? Om vad då? Om vad hon gjorde till exempel när hennes mamma sprängdes i bitar. Varför undrar du det? Jag har hört att hon är en pyroman. Ja, vi vet det. Vi har kollat upp henne. Ja. Sonen då? Ja, du vet att hon hade en son som dog när han var 5, eller? Ja, det är möjligt. Men vi får sluta nu. Jag har lite att göra. Ja, jag är ledsen att jag ödslar din tid, men jag har faktiskt bett om ursäkt. Det var inte mitt fel. Nu har det hänt igen. Vadå? De har sprängt Sätrahallen. Ja, det enda vi kan säga med säkerhet är ju att vi är hopplöst efter. De andra har haft genomgångar på olika terrordåd mot OS-arenor. Gått igenom terroristgrupper som kan tänkas vara skyldiga nu. Vi har inte ens varit på den banan. Sen har vi ju Nils artikel som ligger färdig. Ett dödsoffer på Sätrahallen, Stefan Bjuling, 44. Gift, 3 barn. Jag går vidare. Okej. Vad gör vi? Ja? Vi får ringa in extra folk. Andra kvällslaget, andra nattlaget. Ja, det är inte jag som bestämmer, men vad... Ja, nej, det är klart vi ska gå vidare. Vi får rekapitulera vad de andra medierna har gjort om terrorvinkeln och försöka få det att låta som vi har varit med hela vägen. Det är ju inget annat att göra, det är bara att gå vidare. Visst, självklart, okej. Vi gasar på bara. Ja, visst. Okej, då kör vi på den linjen den här gången. Låt inte detta knäcka dig nu bara. Ja. Ja, du har mycket att göra, va? Vad synd att vår kommunikation är så jävla dålig att du inte ens kan berätta om en stor explosion med ett nytt dödsoffer. Jag tycker det är sorgligt. Information, Stefan Bjuling. Från vem då? Ja, min källa och en av hans anställda. Han var ju då chef för Bygg och Rör. Det är den största entreprenören där ute på OS-arenan. Enligt en anställd var han en mycket bra chef, väldigt omtyckt.
god administratör och så vidare och så vidare. Men allting har ju en baksida, va? Så enligt min källa så var det väl ett riktigt litet svin. Han knullade runt, söp, slog sin fru. Och 2 gånger så gick det nästan till domstol, men hon drog tillbaks det. Frun? Mm. Jag kan bara gå in så här. Precis vad vi gör, eller hur? Vad vill ni? Vi kommer från kvällspressen. Jag skulle bara vilja prata helt kort med någon som har ansvar för hallen här. Beata Ekesjö, jag är projektledare. Ja, vad bra. Annika Bengtsson. Är det okej om vi pratar en kort stund? Annika Bengtsson? Det är du som har skrivit om Kristina. Just det stämmer jag. Du känner henne, förstår jag. Vi arbetade tillsammans i 5 år. Ni får inte vara här. Jag vet, förlåt. 2 minuter bara. 2 minuter. De är med mig. Det är som fruktansvärd sorg. Är det okej med att ta en bild? På vad då? Ja, på dig. Ja, men det behöver absolut inte. På mig? 2 sekunder om det skulle passa. Kan du vänta? Ja, visst. Det går bra. Var ska man titta nu? I kameran bara. Lite kort bara. Jobbade du med Stefan Bjuling? Det var ju jag som bad honom att stanna kvar och kontrollera omklädningsrummet. Det är mitt fel. Ja, men du kan ju inte ta på dig skulden bara för att du bad honom göra sitt jobb. Det hade lika gärna kunnat varit jag. Ja, men nu var det inte det. Det är ödet, eller hur? Tror du på ödet? Jag tror att någonstans så formar man nog sitt eget öde. Hur då? Kan man gå till höger eller vänster? Han var i omklädningsrummet, det var inte du. Tänker du skriva om det här? Men vi kan verka lite påflugna, men det är ju viktigt att polisen griper gärningsmannen. Och jag hoppas ju att massmedia kan hjälpa till. Vi måste ju få ett slut på det här. Mm. Ja, jag kommer. Ja, nu är det dags att gå. Ja. Här är mitt nummer. Tack. Tack för att du gav mig den här tiden. Det var inget. Tack. Hej då. Hej. Okej, Patrik. Vad står det då? Ja, nu vet de vad som gjorde köttfärs och Furhage. Så här står det. Laddningen beräknas ha bestått av 24 kilo. 24 kilo, är inte det mycket? Ja, det är skitmycket. Särskilt när det ligger på marken. Och det är inte konstigt att de kände av tryckvågen där borta på Söder. Sen har vi Minex, en av de vanligaste förekommande varumärkena för dynamit i Sverige. Det är vanlig jävla byggdynamit alltså. Någon som har snott det från byggarbetsplatsen? Ja, antagligen. Någonting så. Vad är mer intressant här då? Laddningen utlöses med hjälp av elektriska tändhattar och de var kopplade till en timer och anslutna till ett bilbatteri. Fattar att sitta på den jävla lådan när det smäller? Prata inte om när jag spyr. Okej, du gör någonting på det här. Ja. Inte för komplicerat bara. Jag har skrivit 15 centimeter om Sätrahallen, mina intryck. Var det jobbigt där ute? Nej. Jag träffade en kvinna där som var projektledare. Vi började prata om ödet och hon var upprörd så jag ville inte ha med henne i texten. Jag vill inte hänga ut henne. Okej, jag sticker nu. Okej. Ska vi få någon jul, tror du? Det beror på den här jävla dåren om man tänker gå och spränga hela stan innan. 2 räcker. Ja. Jag är på mobilen om det är något. Okej. Hej då. Men det, nej, det är inte klokt. Ja, det är ju... Och jag är ute och handlar julhandlar och de är döda. Det är inte klokt. Ja, i vilket fall som helst så köpte jag Kalle den här radiostyrda bilen som han vill ha. Och sen gjorde jag en annan grej, du kommer älska mig. När jag gick genom parken så köpte jag en gran också, så det är gjort. Va? Jag är hemma. När då? Nej men,
När köpte du den? Ja, det får vara en på balkongen då. Ja, min har redan börjat barra sig. Så. Ja, din är finare än min. Då har vi din inne så har jag min på balkongen. Ja. Nej, jag älskar dig. Ses ikväll. Ja, jag ska bara byta om så ska vi åka pulka, lovar. Puss, puss. Hej. Hoppas min tomte har en rullstol i, för då blir jag glad. Vad bra. Ellen, Vadå? vad önskar du då? En Barbie och en Barbiebil. Och en fin klänning. Och en sån där man fläktar med. Vadå som har fläktar? Man gör så här. Nu så. Med en Såfjäder. Man viker. Man viker. Ja, nu vet jag vad du vet. De gjorde där uppe. Pappa, man kan vika till. Nu måste vi gå och lägga oss, älskling. Nej. Kan inte gå och lägga oss nu? Ni får sova i mamma och pappas säng. Jag läste en undersökning i en tidning idag. Idag? Har du hunnit läsa en tidning idag? Jag jobbar faktiskt på den. Men det var inte den. Jag gick fast med en undersökning var om hur man trivs på jobbet. Och första frågan var: vad tycker du om din chef? Och alternativen var mesig, inkompetent, pretentiös, oduglig och har hybris. Vad är det för jävla inställning? Alla vill vara chef, men alla chefer är idioter, så är det inte. Och precis så tyckte du om dina chefer förut. Ja, men det är väl skillnad. Det var ju fel man på fel plats. Svara inte. Man måste sköta sitt jobb, eller hur? Jag ska hjälpa dig att byta signal på den här sen. Tack, men det vill inte jag, för jag gillar den här. Hallå, Annika Bengtsson? Ja, hejsan, det är Beata Ekesjö. Vem? Beata Ekesjö, vi sågs i Sätrahallen i morse. Åh, jag visste, just det. Hej, hur är det? Hej, jo, det är bra. Ja, du sa att jag kunde ringa om det var någonting. Ja, visst, vad gäller saken? Ja, jag vill bara höra hur det blir, vad du tänker skriva. Ja, som du ser ut nu så har vi inget utrymme i tidningen, så det blir ingenting. Vad då menar du att det blir ingenting? Nej, inte som det ser ut nu, nej. Men ni var ju här och pratade med mig och tog kort. Ja, vi pratar med väldigt många människor som vi inte skriver om. Men jag vill ändå tacka dig jättemycket för den tid du gav mig. Och ja, det blir tyvärr inget. Okej. Men ha det så bra. Hej då. Lycka till. Hej. Hej. 5 var det. Hon är projektledare för ombyggnaden av Sätrahallen. Då har hon det tufft. Hon var upprörd över explosionen där i omklädningsrummet. Men jag läste någonting om det. Kvinnliga chefer på typiskt manliga arbetsplatser, det är de som har det värsta av alla. Prata med mig om det. Det är de som blir mobbade och hotade och sexuellt trakasserade. Vad skulle du tycka om lite sexuella trakasserier ikväll på hemmaplan? Av vem då? Av en oerhört kompetent chef på mellannivå i Kommunförbundet. När någonsin har en mellanchef på Kommunförbundet varit sexy? För ungefär 3 veckor sedan. Är det så länge sedan? Det är så länge sedan. Så är det ju för alla småbarnsföräldrar, eller hur? Skyll på ungarna. Det är du och jag som har för mycket. Vi har ju aldrig tid för varandra. Att du och jag sitter så här, det är ju... Nu bär vi in ungarna i deras sängar. Och sen
knullar vi. Och så fort vi lyfter upp dem så vaknar de, eller hur? Morgon. Morgon. Ser bra ut. Ja, vars. Det är Hej. historia nu. Vad har du för morgondag? Ingen aning, jag kom just, eller hur? Spiken, de här kom till dig. Tack. Du, Annika, Evert Danielsson på OS-kansliet har inte sökt dig. Sa han vad det gällde? Nej, ingen aning faktiskt. Snygg det var i rosa. Vad tycker du? Vad snäll det är. Kvällspressen, om morgon. Nej, han jobbar inte här. Du får pröva med DN. Har du numret? Hej. Hej. Vad är det som har hänt? När jag kom till jobbet i morse så låg det ett brev där på mitt skrivbord. Där det stod att man hade inte för avsikt att använda sig av mina tjänster längre. Jag är fri att ta ett annat jobb. 15 år av mitt liv har jag ägnat den här kvinnan. Nu hon du och jag står på gatan. Fallskärmsavtalet ska betalas ut direkt efter jul. Du kommer antagligen få skriva på ett kontrakt där det säger att du har tystnadsplikt. Förmodligen. Och så har du ringt efter mig. Skit jag i. Okej. Prata på. Kristina var ju inte någon självskriven chef för OS. Det var ett jävla svin. Alla säger att hon var så fantastisk. Och helt plötsligt är hon ett svin. Ja, hon tvingar alla att skriva på ett kontrakt. Vad då för kontrakt? Man fick inte säga något negativt om henne. Ja, det låter väldigt konstigt. Du skulle inte hålla juridiskt. Nej, men det skrämmer slag på folk. Det räcker ganska långt. Hon var alltså vd i en bank. Nej, hon var vice vd. Hon kom aldrig längre. Det var hon som Ordnadsbanken blev huvudsponsor för OS. Hon ville bli OS-general redan då. Ja, men det var väl någon generaldirektör från ett statligt verk som skulle ha det där jobbet, eller hur? Han gick på horhus i Berlin för skattepengar. Och Kristina fick tag på notan. Resten kan du räkna ut själv. Och han drog sig tillbaka av personliga skäl, kommer jag ihåg. Då kan man uttrycka saker. Och hon fick jobbet. Och han blev landshövding. Så tröttsamt. Dessa maktgubbar som bara tänker med kuken. Det är nog inte bara maktgubbar som tänker med kuken. Kristina Furuhage knullar sin privatsekreterare. Helena Starke. Så du säger alltså att vår OS-general var bisexuell? Vad jag säger nu är att vår OS-general var flata. Är du säker på det? Ja, jag har inte sett dem knulla, men ja, vad de nu gör för någonting.
Men jag har ju ögon i skallen. Små saker, men tydliga. Jag vet inte hur jag ska säga det, men... vill du få mig att tro att det var Helena som dödade henne? Det kan ha varit vem som helst som har jobbat med henne. Hur tydlig ska jag vara? Kristina Furuhager var en oerhört hatad person. Okej, då har vi alltså 4 grejer. Jakten på sprängaren. Nu måste polisen vara någon på spåren, så... Ja, vad sa de när du ringde dem nu? Ja, de verkar ju koncentrerade och ser de jävligt tystlåtna. Och det kan ju tyda på att de är på gång att gripa någon. Ja, vi måste ligga på där idag alltså. Det är bara att fortsätta på det. 2 samband mellan offren. De kände alltså varandra. De satt tillsammans på festen. Har du några bilder på det? Ja, det skulle vara privatbilder i så fall. Det skulle vara väldigt snyggt med sprängoffren kramades under en mistel. Nu är båda döda. Fan, det är ju skitbra. Men varför satt OS-bossen bredvid en byggjobbare? Ola hantverkarsex. Ja, Spik nu är det så och att hon var hammare. lesbisk, så jag tvivlar på det. Vad sa du? Ja, jag träffade Evert Danielsson nyss och han sa att hon var lesbisk. Sa han det? Det var en känsla han hade. Jag skulle aldrig sagt det. Glöm det. 3. Finns det något hot mot Stefan Bjuling? Det kan du se om du kan gräva djupare i, va? 4. Hur blir det nu? Säkerheten. Blir de klara i tid? Är de på gång med det på det allmänna? Nej, det finns ingen där. De har tagit julledigt. Ja, skönt för dem. Julledigt? Ja, då får det bli Nils då. Nils? Ska vi sitta här som skolungar medan du trycker ner jobben i halsen på oss? Sa han det, att hon var lesbisk? Ja, vad menar du, Nils? Alltså, jag tycker det är för bedrövligt hur den här redaktionen har kört ner sig. Vi har ju bara skit numera. Märker du inte hur konkurrenten kör om oss hela tiden? Ja, men det är ingen diskussion vi kan ta Och nu. jag tycker det är för ynkligt att en arbetsledare inte kan ta en enkel diskussion. Nu fortsätter vi. Jag vet inte vad jag ska göra med honom. Nästa gång sparkar jag in tänderna på honom. Jäkla betonghäck. Annika Bengtsson. Hallå? Det är Lena, Kristina Furuhagers dotter. Hej, vad vill du? Kan vi träffas och prata? Eller spottas? Hör du inte vad jag säger? Prata. Var? På Tivoli. Hornsgatan 3:00. Okej, ses vi där. Bra. Ska se om det här fungerar då. Hallå? Är det Lena Starke? Ja. Hejsan, det här är Annika Bengtsson från Kvällspressen. Jag vet att du tycker att jag är påträngande, men lägg inte på luren nu så här. Du, jag är på väg till Arlanda. Jag måste skynda mig nu, annars så missar jag mitt tåg. Ja, nu är det så att jag har träffat Evert Danielsson och han sa saker om dig och Kristina som jag tror du skulle vilja kommentera. Du, jag har ingenting att tillägga. Snälla, vänta. Snälla. Jag vill bara ställa några frågor. Ställa några frågor. Hade du ett förhållande med henne? Om jag svarar ja på den frågan så står det väl på löpet innan 5:00, eller hur? Självklart inte. Alltså, om det inte ska stå på löpet, vad ska du då veta det för? Jag vill bara veta hur allt sammans hänger ihop. Hade du det? Ja, jag hade ett förhållande med Kristina Furuhager sedan 8 år tillbaka. Punkt slut. Jag bekräftar. Är du nöjd? Hur var hon egentligen? Vad menar du? Hur hon var i sängen, eller? Nej, det menar jag inte. Ja, vad menar du då? Jag vill få en sann bild av henne. Du var nog den som kände henne bäst. Så fort jag pratar med någon så förändras bilden av henne hela tiden. Ja, som jag sa på telefon så pratade jag med Evert Danielsson. Evert Danielsson? Är det din säkra källa? Nej, det sa jag inte. Men för honom var hon i alla fall ett svin. Ett svin, ja det är klart. Hon var ett svin för honom. För honom var hon bara en OS-general, men för mig... Jag vill inte tala om för dig vad hon var för mig.
Stefan Bjuling. Var det någon som förtjänar en dynamitkärv i njurarna så var det han. Var ska du nu då? Bort. Så långt bort som möjligt från sådana som du. Du missar ju begravningen. Var skulle jag sitta? På familjesidan kanske? Har du sett den där? Har du fått tag i den här? Morgontidningens arkiv. Du kan få den om du vill. Nej, det är väl ingen idé. Jag eldar väl bara upp den. Vem är den lilla pojken där? Det är Olof. Din bror? Vad fan tror du, min syster eller? Tror du att han lever? Ja. Vet din pappa om att du är här och träffar mig? Nej, han vet väl ingenting. Älskade du din mamma? Älskar du din mamma? Bra fråga. Någonstans älskar man nog sin mamma. Bara för att det är ens mamma. Nej, det behöver du väl inte göra. Tror du att din mamma någonsin var kär? Det skiter jag. Jag vet att hon hatade snubbar. Det var det värsta hon visste. Jag tror till och med inte att hon var kär i pappa. Alla var så jävla rädda för mamma. Men alla två hon var rädd för, det var mig och Olof. Varför var hon rädd för dig då? Eldade upp golvet en gång hemma. Då blev hon så jävla rädd. Så skickade mig till behandlingshem. Men jag lyckades elda ner det också. Sen när jag gjort det, då blev jag hemskickad. De gör det, sociala. När de inte längre vet vad de ska göra med ungjävlarna. Sen när jag kom hem, då hittade jag ett lite trevligt experiment på internet som jag var tvungen att utöva. I garaget. Men det misslyckades, så hela garageporten sprängdes och jag fick splitter i hela benen. Din mamma sprängdes i bitar för några dagar sedan. Nu tror du att det är jag som har gjort det, eller hur? Ja, tydligen så har du receptet på sprängladdning. Är det du? Jag har inte kvar det receptet. Så att det var inte jag. Vi tar det. Kvist, får jag bara byta ett par ord med dig? Det gäller spikens rökning. Folk klagar sig in i helvete. Han sitter ju och bolmar och hostar och folk har ont av det där. Så om du bara kunde liksom byta ett par ord med honom. Jag tror inte att det är där problemet ligger. Nej, var ligger problemet? Om det är någonting som... men det... Jag menar, jag har jobbat där väldigt länge. Du har inte jobbat där lika länge. Men, då är det svårt att bedöma. Men jag känner... Det som har hänt nu, det är inte bra. Jaha, är det någonting som har hänt? Lika bra att sätta på dig kappan igen. Thomas har ringt. Du måste ta hand om barnen. Jag var tvungen att jobba över, så han. Varför ringer inte min mobil då? Ja, hörru du. Det är inte jag som är gift med honom. Du får den om du vill. Nej, tack. Jag har mitt på det torra. Ja, jag tror det var slut. Ja, men saker och ting kan ju ändra sig. Oj. Du, det var en kvinna som var här och sökte dig tidigare idag. Vad ville hon då? Ingen aning. Men hon kommer säkert tillbaka. Hej då. Hej då, ha det bra. Hörde du Annika säga till Nils att hon skulle slå in hans tänder? Ja, hon sa det inte till honom. Men hon tänkte det. Och jag såg när hon tänkte det att hon menade det. Och det hotet som hon täcker in i det vet jag var det kommer ifrån. För det har jag och det vet du också. Och vi behöver inte prata om det. Och jag är inte den som i första hand klagar på allting. Men jag känner mig jävligt hotad. Och hon ska inte gå här och hota människor som jobbar här. Och det är bara det. Nej, jag tycker att det är för jävligt. Jag håller med dig. Det är för jävligt. Ja, det är det. Men vet du vad jag tycker är jävligare? Nej. Att springa med skvaller. Snackar du med spiken om hans rökning så ska jag snacka med Annika Bengtsson om Nisses tänder. Förlåt mig. Hallå, förlåt att jag är sen. Jag var precis somnat nu.
De ligger i sina säng. De äter jättemycket. Så om Ellen vaknar och vill ha välling så ge henne till det och spyr de bara. Vad fan är min väska nu då? Där. Vänta. Står taxin och väntar. Nej! Nej! Förlåt, jag ringer den. Jag tar den på gatan. Hej då. Tack. Du, maskinen är full och kan stoppa dig i 12 tunnor så va? Hej då. Hej. Hej, var har du varit? Jag tog tunnelbanan. Du, Annika, tycker att du ska ta och kolla upp spikens skärm. Vadå? Det är någon jävelstyg på gång alltså. Nej, men vad är det nu? Nej, jag vet inte. Sluta lamporna då. Det där var plastskål också. Men vad är det här för dåligt skämt? Morgondagens bästa nyhet. Du kan inte mena allvar att du ska trycka det där. Jo. Ja, men Kristina Furuhager pratar ju aldrig om sin sexualitet offentligt. Vi kan ju inte hänga ut henne på det här viset. Ja, det är väl inget att skämmas för att man gillar tjejer, det gör jag med. Vill du ta ansvar imorgon när du ser de anhöriga i ögonen, va? Om du trycker det här. Hon är en offentlig person. Hon blev mördad för fan. Vem har skrivit artikeln? Nisse har fått bekräftade uppgifter från en namngiven källa att hon var lesbisk. Hon hade ett förhållande med Starke. Ja, men det är mina uppgifter. Jag nämnde det som ett skvaller. Vem är den här namngivna källan han har? Du, jag skiter i var uppgifterna kommer ifrån. Nisse har skrivit morgondagens bästa grej. Om du hade informationen, varför skrev du inte själv då? Det intressanta är vem som mördade henne, varför och vad som drev honom. Men Kristina Furuhager knulla är fullständigt oväsentligt. Du, kriminalchefen. Du har så in i helvete jävla fel. Du skulle ha sett till att du fyllde ut kostymen innan du tog den på dig. Nisse har rätt, du klarar uppenbarligen inte av ditt jobb. Förstår du inte hur jävla patetisk du är? Jag missade den. Får jag prata med dig en minut bara? Nej, jag har inte tid. Jag ska på operan. Jag har glömt mina biljetter. En minut, ta bara en minut. Vad är det då? Ja, du får ursäkta att jag inte var på mötet ikväll. Men det var lite kris hemma. Är det någonting med barnen? Nej, jag vill bara veta. Accepterade du den här löpsedeln som spiken har satt? Nej, absolut inte. I vilket fall som helst så har jag precis blivit utskälld av spiken. Han har sagt att jag är fullständigt värdelös som chef. Det tycker många andra på redaktionen också, så därför säger jag upp mig med omedelbar verkan. Då tycker jag att du ska gå och städa ditt skrivbord. Gör det med. Du, jag trodde det var någon jävla stak i dig. Jag ska säga någonting. Jag hade inte tänkt att säga det, men jag säger det i alla fall. Jag hade stora ambitioner vad det gäller dig. Nu, när jag slutar så behövs det någon ny i min chefsstol. Jag säger inte att det kommer att bli du. Men du är i högsta grad påtänkt. Men du får ju för fan lära dig att tygla ditt humör. Ska du se. Du är kvick och du är bra på alla sätt. Absolut ett chefsämne. Och jag tänker inte låta spiken sätta en käpp i hjulet vad det gäller det. Men du får inte låta första bästa motgång förhindra dig. Första bästa motgång, de har ju motarbetat mig. Ja, det är ju inte lätt att vara chef. Ja. Vem är sprängaren? Kan jag inte säga. Så ni vet vem det är? Ja. Vem är han? Varför i helvete skulle jag berätta det för dig? Det blir så. Min mamma kommer hit på julafton och hon stannar till annan dagen. Alltså, jag har inget svar. Säg, ska hon komma? Ja. Vad är det med din brorsa? Jag har ingenting emot din mamma. Det är bara att jag hade sett... Konstigt, jag fick nästan känslan av att du hade någonting emot min mamma, så du.
Det är att jag önskar att vi kunde vara ensamma någon gång. Ja, hon går ju en halv meter bakom mig hela tiden och säger vad jag ska göra. Det är klart att det är väldigt skönt om vi kan få vara ensamma någon jul. Och jag tycker att du ska ringa din brorsa och be honom dra åt helvete. Sluta nu! När sa han det här till dig? Ikväll. Tidigare ikväll. När han ringde förut. Varför ringde du inte till mig direkt? Kunde jag ringt till honom och sagt att det här går inte? Han vet ju hur tufft vi har. Han är så... Jag trodde ju att du skulle komma hem. Jag trodde inte att du skulle komma hem så här sent. Du är på väg hem, tänkte jag. Men visst, jag ringer henne imorgon och säger att... Det är klart att inte ska ringa henne. Hon kan... Nej, men vi skiter i det här. Visst klarar hon en julafton själv. Det är väl inga problem. Hon är ju vuxen människa. Det är... Sluta nu. Det är klart hon får komma hit. Det är bara det att då måste jag köpa, då måste man göra sillsallad med... Oj, hemmaarbete. Men då kan vi väl göra så här. Hon kommer hit och sen kan du vara på jobbet. Så har vi löst saker och ting. Då är det ju inga problem. Då får du som du vill. Ibland avslöjar du dig så jävla tydligt, Annika. Du är ett jävla ego som bara går på din förbannade byline. Här är vi är din familj. Jag älskar inte den där jävla journalisten. Jag älskar dig. Det var henne jag gifte mig med. Kom igen nu, för helvete. Men älskling, är du vaken? Tyckte jag hörde något. Varför bråkar du med pappa? Det är bara för att vi är trötta. Vi har jobbat för mycket. Men du vet att vi älskar varandra, eller hur? Och vi älskar dig och Ellen mer än någonting annat i hela världen. Men snart är det jul. Och tur tomten har fått presenter då. En rullstolsbil. Kanske. Vi får se. Nu ska du försöka sova, älskling. Blunda nu. Kristina Faltin hette hon som flicka. Att jag inte tänkt på det här förut. Är det du? Va? OS-basen är lesbisk. Vad fan är det för jävla historia? Inbillar ni er verkligen att vi skulle trycka en sån jävla skit? Vad fan tänkte ni på? Det var en bra historia och den säljer. Om inte vi hade skrivit den så hade någon annan gjort det. Och dessutom, om det är som Bengtsson tror att den här bomben var riktad mot Furhage direkt, då är den här uppgiften om att Furhage är tillsammans med en militant superflata, det är ju inte skvaller. Utan det är ju ett viktigt spår i den här mordutredningen. Ja, Bengtsson vill inte skriva om det. Nej. Jag har det största förtroende för Annika Bengtsson, bara så att ni vet det. Men hur kan du ha det? Bomben i Sätrahallen, hon var ju helt ute och cykla. Hela världspressen är här. Tror att de sitter på sina arslen och diskuterar tidningsetik? Alltså antingen slutar Bengtsson som chef för den här avdelningen. Eller också så säger jag upp mig från den här jävla tidningen. Jaså? Du, det Nils menar det är att... Nu kan du vara tyst lite, spiken. Och lämna oss ensamma en stund. Va? Kan du lämna oss ensamma? Nils? Vad säger du om att jobba frilans för oss? Vad fan menar du? Att du ska jobba frilans de sista... Knullar du med Bengtsson? Hur kan du annars vara så jävla gemen att du går den där
inkompetenta jävla fitta! Kalla inte henne fitta! Du skulle kunna få en skriftlig varning för det här. Eller jag skulle till och med kunna sparka dig. Det vet du. Du kan inte vara här tillsammans med Annika, för du gillar henne inte. Och jag har gjort mitt val. Jag har valt Annika Bengtsson. För att hon är ung, entusiastisk och du är bara gammal, arg och jävla bitter! Jag är också gammal. Men jag är din chef. Och så länge som den här tidningen säljer så sitter jag kvar. Så är det, Nils. Vad skulle du göra i mina kläder? Va? Jag skulle bara sparka mig, antar. Spiken, Stockholm, Klara, spräng. 4 allvarligt, 1 på intensiven. Tar du det? Jag tar det. Pelle, vad är Henriksson? Här på stan. Jag ringer honom. Ja, gör det. Jag hör av mig sen. Kvällspressen. Pelle Oskarsson exploderat i centrala Stockholm. 4 personer uppges vara allvarligt skadade av explosionen på postterminalen Stockholm Klara. En av de som skadats rapporteras tillstånd som kritiskt. Det är helt sjukt det här. Jag blir helt svettig. Jag orkar inte. Kvällspressen. Jag har redan talat med polisen. Jag vet inte om jag vill prata om det här igen. Särskilt inte med en journalist. Det är så att jag träffade din syster Lena igår. Halvsyster. Halvsyster. Hon sa att de enda personerna som Kristina var rädd för var hennes 2 egna barn. Varför var hon rädd för henne? Hon hade hotat henne på olika sätt. Precis som du har gjort. Hon lämnade bort mig när jag var 5 år. Till fosterföräldrar. Så träffade jag henne en gång till senare. Jag var 13. Bara för att få reda på att jag inte fick skriva brev till henne någon mer. Förstod ingenting naturligtvis. Men hon ville inte låta mina fosterföräldrar adoptera mig. Men barn glömmer ju. Och jag är det. Det gjorde jag med. Jag trodde att det där låg bakom mig. Ända tills hon får det här jävla jobbet. Då fanns hon plötsligt överallt. I era jävla skittidningar, i tv, i radio. Precis var jag än vände mig så fanns hon. Hon var överallt. Förstod jag att jag måste ju ta kontakt med henne. Jag har för många frågor som jag måste ha svar på. Jag åkte dit. Jag åkte dit för att träffa henne. Jag satt och väntade i bilen på att hon skulle komma ut. Och sen hon kom ut så gick jag ut. Gick fram till henne. Hon såg ut som hon skulle svimma. Som hon hade sett ett spöke mitt på ljusa dagen. Jag går fram till henne och säger: mamma, hej, det är jag, det är Olof. Kan vi prata lite? Sa hon ingenting? Jo. Gå din väg, så. Jag gick förbi. Jag blev fullkomligt rasande. Jag slet tag i henne och vred runt henne och skrek att kärringjävel, du kan väl för fan titta på mig. Gå din väg, så. Sen på kvällen så tog polisen mig. Hon hade uppfattat det hela som ett hot, sa de. Ett hot. Och för mig var det ju för fan ett rop på hjälp. När Anna levat och när Anna levat ut i 100 år, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas på en skottkärra fram. Schyman. Ja. Ja.
Ja. Tack. Brevbomben på Stockholm Klara var adresserad till Annika. Vad är hon? Jag vet inte. Ja, hallå? Annika? Ja. Hej, det är Beata Ekesjö. Ja, hej Beata. Du, jag står här på Victoriastadion och jag har hittat en sak som har med Kristina att göra. Jag tror att det skulle intressera dig. Vad är det för någonting då? Är du intresserad eller ej? Ja, det är klart att jag är... Menar att jag ska komma till dig nu alltså? Det är ett parkeringsgarage precis bredvid ingången. Jag går dit nu. Jag kan vara där om 10 minuter då. Ja, vad bra. Hej. Då ses vi. Hej då. Vilken konstig människa. Det är så här att den här brevbomben på Stockholm Klara var adresserad till Annika Bengtsson. Så nu är min fråga, är det någon som vet vad hon är? Eva-Britt, vet du vad hon är? Berit, har ni talat med varandra idag? Nej, du brukar jag kontakt. Ja, vad fan är det? Patrik, vet du vad hon är? Nej, jag vet inte. Jag kan ringa henne kanske. Nej, du får inte ringa henne. Varför inte det? Polisen har gett uttryckliga order om att vi får inte ringa till Annika. Den här brevbomben, var det liksom någonting som... Vi visste inte riktigt om det kunde exploderat här alltså. Förmodligen. Hej. Vad bra att du kom. Var ska vi? Kom. Nej, det är fruktansvärt det som händer. Man tror knappt att det är Sverige. Men den här killen måste ju vara en fullständig galning. Det är ju ett som är säkert. Så vitt jag vet så är det en kvinna vi talar om här. Pelle, är du klar här? Kom igen då. Utrym lokalen så fort vi kan. Hörde jag rätt? Sa han en kvinna? Ja. Det är precis. Nu ska jag visa dig något. Jag är väldigt glad att du kom nu när jag ringde den här. Ja, visst det. Oj då. Var är det? Har ni glömt att ni har 2 barn här? Vad säger du? Ja, jag trodde att Annika skulle hämta. Vi är 4 sådär. Men jag sökte henne på mobilen och jag får inte tag på henne, vet du. Ja, du vet, det är ju... Nej, jag ber så mycket om ursäkt. Jag är där om 5 minuter. Är det okej? 5? Ja, det är bra. Tack, hej då. Måste väl räcka, va? Stefan hade 20, men du är mycket mindre. Så, nu lämnar jag dig lite. Sprängämnena är säkra, men var försiktig med detonatorn i ryggen.
Har du inte fått tag på henne? Oj. Kom nu så går vi, Kalle. Så, tar vi grejerna. Kom nu. Jo, kom nu, Kalle. Ja. Ja, vi kommer att sälja en jävla massa tidningar. Vad fan pratar de om? Först har vi bomben på Klara som vi måste bevaka. En artikel om offren. Den svåra skadade mannen dog för en timme sedan. Skriv inget om de anhöriga. Vi har inte deras namn ännu. Fortsätt. Vi har varit inne i bombskadade rummet på Stockholm Klara. Henriksson tog några bilder på förödelsen. Och sen har vi det som berör oss. Att bomben var riktad mot vår kriminalchef. Annika är försvunnen och det måste vi ju skriva om. Vi kommer att drunkna i brevbomber. Okej. Då skriver vi en artikel om att Annika är borta. Polisens teorier om varför just hon utsattes. Det finns ingenting gemensamt mellan henne och de andra. Det är uppenbart att hon har kommit på någonting som hon inte borde. Hon visste för mycket helt enkelt. Kanske död. Ja. Vi får prata med polisen om hur de kom fram till att mördaren var ute efter... Hej, hej. Ursäkta mig, fröken. Jag letar efter någon sån här sportdryck. Red Bull eller något sånt. Jag fattar inte, du kan vara så stark. Förlåt, men jag förstår inte, för jag känner bara... Jag är så rädd. Eva-Britt. Jag bara undrar varför hon inte ringer. Jag har ju suttit här på fan hur länge som helst och kan ju åtminstone bara ringa igen. Till alla enheter. Meddelar att målsägarens familj är på väg till en säker adress. Klart slut 70. Du, hörde du om Langeby och Spiken? Ja, men ett jävla liv alltså. Vad var det om då? Ja, ingen aning. Langeby hade ju tur som kom ut levande i alla fall. Vad känner du Annika snubbe? Ja. Hallå. Hej. Hejsan. Hej ungar. Så, och det här är... Det här är från polisen. Hej, Söderortspolisen. Helena. Eva Samuelsson. Hej, Lars. Hej. Vi kommer att se oss omkring lite grann. Ja. Du tar undervåningen så går jag upp. Ja, älskling. Så... Här är Ekot med nyheter. Bombattentatet i Stockholm tidigare idag har krävt ett dödsoffer. En av de 4 personer som skadades när en brevbomb exploderade vid postsorteringsterminalen Stockholm Klara har avlidit av sina skador. För de övriga 3 är tillståndet fortsatt allvarligt. Polisen är fortfarande mycket förtegen om omständigheterna.
Vad gör du? Vi ska arbeta lite. Du ska skriva en intervju om mig. Kvällspressen god kväll. Annika Bengtsson? Nej. Du får återkomma efter jul. Nej, vi vet fortfarande inte var hon är någonstans. Nej, vi vet inte mer än vad ni gör. Och även om vi gjorde det tror jag att jag skulle berätta det för en journalist på en annan tidning. Det är ju fullständigt snurrig. Skrek vinden och blåste bort molnet. Och så kom det sig att det för första gången snöade i Afrika. Vad är det där? Kristinas. Vad ska jag göra med den? Nej! Nej! Vad ska jag göra med den? Skriva! Nej, men jag kan för fan inte skriva om det. Öppna! Öppna! Jag kan inte skriva! Öppna, säger jag! Ingenting. Det är bara att vänta. Ja, visst. Du ska ha tack för att du ringer i alla fall. Ja. God jul på dig själv. Ja, jag ringer på en gång när jag vet någonting. Jättebra. Okej. Hej då. Om jag skriver om och syssla. Kan du släppa? Så, nu skriver vi. Nu gör vi det här. Ta det lugnt. Nu. Är du törstig? Nej, jag vill skriva. Vem är det? Mitt namn är Beata Ekesjö. Det vet jag. Som inte någon jävla sprängare. Det är du som har kallat mig sprängare. Du har inte velat lyssna på vad jag har att säga. Om du hade lyssnat på mig. Kvällspressen, god kväll. Mamma, jag har ju sagt åt dig att du ska ringa hit. Inte nu, eller hur? Nej, vi har inte hört någonting. Jag är jätteledsen, jag vet inte. Men jag ringer dig imorgon. Ja, vi fixar paketen då. Men jag kan inte prata med dig nu. Hej då. Men Jaja var inte ett dugg mallig för det. Han klättrade upp i träd och åt upp bananerna och kokosnötterna. Och när en paradisfågel kom och frågade om han var nöjd nu, vet ni vad han svarade då? Vad står det där? Jag var hennes kronprinsessa. Hon hade tagit upp mig i sin krets. Jag älskade henne. Så slängde hon bort mig bara. Hon tog ifrån mig mitt liv, tror jag, tog hon. Det är Annika. Vad säger hon? Vad är hon? Jag ringer polisen. Ja, hörs då. Ja, men för fan, svara. Vad säger hon? Ja, hej. Det är Lange här, Kvällspressen. Vi har Annika Bengtssons mobil på en av våra linjer. Jag fick sparken offentligt. Uppe på läktaren. Det var där allting hände. Och det var också där som jag bestämde mig för vad jag måste göra. Tredje offret för de senaste dagarnas sprängattentat i Stockholm avled idag av sina skador. Alla attentaten tros ha samband med förberedelserna för olympiska spelen. Polisen efterlyser nu Annika Bengtsson, reporter på tidningen Kvällspressen, som såg senast vid lunchtid idag då hon lämnade sin arbetsplats. Polisen misstänker att hennes försvinnande är direkt kopplat till sprängattentaten och vädjar till allmänheten.
Hej, polisen. Det var jag som ringde. Kan du ta reda på var den här telefonen finns just nu? Ja, det är väl klart jag kan. Får man fråga vad det gäller? Det gäller en försvunnen person. Det är bråttom. Okej. Man måste bara ringa till säkerhetsavdelningen först. Vi har inte tid med det just nu. Men då ligger ansvaret hos dig. Absolut. Hallå Thomas? Hej! Jo, det är väl... Nej, vi har inga bilder på Annika Bengtsson och hennes familj. Hade vi det så skulle inte ni få det heller. Nej, vi har tyvärr inte hört någonting. Nej, vi vet inte mer. Det kommer ut på nyheterna så fort vi vet. God kväll. Polisen har nu satt upp vägspärrar runt Stockholms alla utfartsleder och spaningarna har intensifierats efter Beata Ekesjö. Ekesjö som senast sågs på sin arbetsplats vid 5-tiden igår eftermiddag. Iakttagelser och upplysningar om den efterspanade kan lämnas till polisen på telefonnummer 08 401 00 00. Snälla mamma, jag är här därför att jag måste. Ja. Jag skulle inte vara här om det inte var så att snuten har dragit hit oss för att vi inte får vara hemma! 20, 40, 21, 50, kom. Ja, 21, 50, kom. Har vi någon ny information att delge maken? Kom. Nej, det är negativt. Han är väldigt upprörd. Jag tror att vi kommer att få problem att hålla honom kvar. Igen nu. Varför Stefan Bjurling? En lång historia. Vi har tid, eller hur? Tyvärr har vi inte så mycket tid. Vi har inte hela natten på oss. Fan, gör det på en gång då! Sluta fråga! Lilla kon alltså. Du tar det väldigt lugnt här. Tryck på knappen och stäng upp det då! Jag brukar alltid köpa Cola Light. Det är mindre kalorier. Där. Södra Hammarbyhamnen, sektor D. Jaha, det är alltså en repeater. De befinner sig alltså nere i en tunnel någonstans. Ja, det måste vara en tunnel under Victoriastaden. Så. Var mitt jobb klart. Vill inte du att jag ska se mina barn igen? Det är jul imorgon. Imorgon är ju julafton. Menar du att de inte ska få träffa mig igen? Det är julafton imorgon.
Hur ser det ut, kom? Vi ser 2 personer. Troligtvis gärningsmannen och gisslan. Avstånd cirka 70 meter. Kom. Okej, då kör vi, kom. Det är uppfattat. Pelle, kan du ta det lite? Jag måste gå och pissa. Annika. Vi får tro på det bästa. Så. Hon har blivit uppehållen. Men jag förstår inte varför hon ska hålla på. Mamma, sluta. Ja. Jo, men jag menar, hon har ju 2 barn i alla fall att tänka på. Små barn. Som behöver tas om hand. Sluta! Hej. Hej. Vad skönt. Måste vara över 20 grader. Vad är ungarna? De är där inne. De ringde från din tidning. Varför då? Jag har semester. Jo, men de vill tydligen ha en kommentar till domen som kommer imorgon. Bad du om dra åt helvete? Nå, det får du göra själv. Jag vill att jag ska säga. Poppa som spärras in på livstid så avskummet försvinner. Jag tycker för fan synd om. Eller jag kanske ska säga som det är. Jag glömde säga en sak till er. Jag tog med mig Kristina Furhages dator hem. I den finns hennes dagbok. Jag gjorde även en intervju när jag satt som gisslan med Beata Ekesjö. Tänkte själv, exklusivt i kvällspressen. Offrets innersta tankar och hennes mördares bekännelse. Vi skulle sälja tidningar. Ska jag dra ur jacket? Gör det. 6 månader efter terrordåden i Stockholm dömde Stockholms tingsrätt idag Beata Ekesjö till rättspsykiatrisk vård. Hon fälldes för 3 mord, 4 mordförsök, mordbrand, grov skadegörelse, allmänfarlig ödeläggelse, grovt människorov, stöld och olovlig körning. Domen kommer enligt Ekesjös advokat inte att överklagas.